Ja, vi ska prata lite normalisering nu. Jag har ritat upp en tabell med anställda och ett antal kolumner. Nummer, personnummer, namn, lön, chef, chefens lön och sen några kolumner där man kan lägga in telefonnummer. Ifall man har flera telefonnummer så har vi tre kolumner. Är det här en bra tabell? Ja, det tycker jag de flesta att den är lite konstig. Har vi några problem som vi ser med den? Något förslag? Något som är dumt? Den hanterar väl för många entiteter, kanske? Ja, om du utvecklar. Har du inte ett bra svar? Om man är lite mer konkret. Ja, men det är väldigt mycket data som... Nej, fan, jag kan inte klara det på pratet. Vi tar någon annan. Där med. Vad är det för mening med att ha chefens lön och lön? Ja, man kanske vill ha chefens lön. Det är intressant. Men om du bara skriver chefens lön i lön så ser vi den i alla fall. Ja, man kan ju leta rätt på chefens lön. Liksom. Min chefs lön, ja, gå dit och så hittar man den där. Kanske göra en egen tabell för telefonen. Ja. Vi har en del problem här och det ena problemet är ju chefens lön här. Den dels så står den redan på ett annat ställe och sen om Anna har väldigt många underställda så kommer det för alla de anställda stå att chefens lön är 40 000. Och sen de här telefonnumren, ja det blir nullvärden om man inte har tre telefonnummer. Har man fler telefonnummer än tre, ja då går det i alla fall inte att lägga in alla telefon. Så det här är inte någon riktigt bra design. Och vill man så kan man försöka formulera en regel som säger varför det är en dålig design. Och en enkel regel. Det är att... Sen en annan sak som inte riktigt
fixar den här enkla vägen. Det är det där med de tre telefonnummerkolumnen. Det får vi inse då att så där ska man inte göra. Och sen om det där tex och första målformen så kan man diskutera. Men man bör göra det här på ett annat sätt. Och vill man nu prata normalform så kommer ni ihåg vad normalformerna säger. Att man har det vi kallar funktionella beroenden. Att saker är hopkopplade med varandra. Till exempel så att chef och chefens lön. Ja, där finns det ett typiskt funktionellt beroende. För att även om det står nummer ett fler gånger här. Ja, vad kommer det att stå i den kolumnen? Ja, samma värde förstås. Det vill säga för samma värde i den här kolumnen så kommer det också stå samma värde i den kolumnen. Och det är det som är ett funktionellt beroende. Från chef till chefens lön. Sen finns det andra funktionella beroende också. Till exempel från personnummer till namn. För att ja, alla som har personnummer 47, 10, 10, 22, 00 heter Anna. Nu finns det bara en sån person som personnummer är nyckel. Men vi har ett funktionellt beroende här också. Kommer ni ihåg vad de olika normalformerna säger? Ja, första normalformen är ganska lätt. Den säger att vi ska bara ha atomära värden i tabellen. Så att om jag försöker stoppa in telefonnummer i ett textfält med komma emellan. Sådär. Då bryter jag mot första normalformen. Och om jag har två olika löner, då går det förmodligen överhuvudtaget att lägga in mer än en lön i den här rutan här i lönekolumnen. Första normalformen säger att de här odelbara värden, ett värde i varje ruta i tabellen. Eller möjligen inget värde i en ruta. Det var första normalformen säger. Sen andra och tredje normalformen, då lägger man på villkor på vilka funktionella beroenden som får finnas för att slippa den här typen av grej. Till exempel tredje normalform. Den förbjuder det här med chefens lön. För att då är ett funktionellt beroende från det här attributet till det här attributet. Däremot funktionella beroenden från nyckeln. Ja, om vi tittar på personnummer som är en av nycklarna så har ju den funktionella beroenden till alla andra. Så funktionella beroenden som går från en nyckel är helt okej. Om man har sammansatta nyckel, då kan man få funktionella beroenden från bara en del av nyckeln. Och det är vad andra normalformer förbjuder. Men vi ska inte gå in på andra och tredje normalformer så mycket, utan jag ska bara tala om vad BCNF säger. För den är ett hårdare krav än andra tre normalformer, men den är enklare att formulera. Allt vad BCNF säger, det är att för det första så ska det vara första normalform, det vill säga bara ett värde i varje ruta. Inga sådana telefonnummer kommer med. Plus att så fort vi har ett funktionellt beroende så ska det gå från en kandidatnyckel. Och ni vet att kandidatnyckel är något som man kan använda som primärnyckel. Det är garanterat unikt. Och vilka kandidatnycklar har vi i den här tabellen? Nummer och personnummer. Ja, personnummer och personnummer. Personnummer är något speciellt anställningsnummer som du har lagt på bara för att slippa jobba med personnummer hela tiden. Och då kommer det vara så att det finns funktionella beroenden från nycklarna till alla de andra. I alla fall om det är bra det sant. Så att vad BCN säger är första normalformen plus alla funktionella beroenden ska gå från kandidatnycklar. Och det som ett funktionellt beroende går ifrån brukar man kalla determinant. Så jag skriver alla determinanter ska vara
kandidatnycklar. Funktionella beroenden, pilarna som man har ritat ut, bara från kandidatnycklar. Och till exempel då, det här förbjuds ju av DCMF, eftersom chef inte är en kandidatnyckel. Då får man bort en del typer av dum design som man vill undvika. Så att normalformen är ju villkor på hur databasen får se ut som förbjuder vissa typer av dum design. Okej. Okay. Ska man alltid normalisera till tredje normalformen eller DCMF för oss? Ställer en enkel fråga. Känns som ett nej. Ja, annars skulle jag ta frågan. Det enklaste exemplet på när man inte vill göra det är väl vanliga adresser. Och så har vi, låt oss säga, ett kundregister. Tabellen kunder. Varje kund har ett unikt nummer, ett namn, en gatuadress, Granvägen 14 till exempel. Man har ett postnummer och en postort heter det, eller postadress kanske. Jag skriver postort. Och vi kan ha någon ytterligare köpesumma kan vi ta. Hur mycket har den här kunden köpt? Nummer 3. Adam Ek. Bor på vägen 16, postnummer 702-21. Örebro har köpt för 8 kronor. Vilken normalform är denna tabell? Eller enklare uttryckt, är det någonting som gör att det inte blir CNF? Gator är som postnummer kommer vara funktionella brunnar, så det är längst tredje. 702-21. Det finns inga postnummerområden som ligger i olika orter. Så 702-21 till exempel är alltid Örebro. Så vi har ett funktionellt beroende från postnummer till postort. Och har man postorten och gatuadressen så tror jag man kan få fram postnumret också. Man kan ju slå upp postnumret så att de här får tillsammans bestämda postnummer. Så att det här bryter mot, ja, det bryter till och med mot tredje normalformen, så att det är inte högre än andra normalformen. Men ska jag dela upp det? Förmodligen inte. Det här är ju så här man gör när man ska lagra adressen, eller hur? Det blir ju en del redundans. Alla som bor i det här postnummerområdet kommer att stå att det postnummerområdet ligger i Örebro. Och är det så att sista kunden inom det postnummerområdet tas bort, ja, då försvinner ju hela postnummerområdet och dess information ur databasen. Vilket man kanske inte hade tänkt sig. Så att visst, det blir lite problem, för att det är ju så att normalformen är till för att man ska slippa problem. Men i det här fallet kanske det är okej att ha lite redundans. Det blir så mycket enklare. Första konformen, bara enkla atomära värden i varje ruta i tabellen. Och alla determinanter ska vara katalogenklar. Men man kan fråga.
Och notera nu, till exempel som vi hade förut med nummer och personnummer, att man har flera kandidatnycklar. Det är helt okej. Och även att ha sammansatta kandidatnycklar. Till exempel om man delar upp det där personnumret i födelsedatum och de fyra sista siffrorna. Det är också okej. Frågor? Det blir ju enklare att ha det på det här viset. För i annat fall hade jag fått dela upp det i flera tabeller. Och för att få fram en adress med postnummer och postord så hade jag varit tvungen att joina upp de tabellerna. Så att för varje gång jag skulle ta fram någons adress så blev det ganska komplicerade skulle jag få. Men det slipper. Nästa grej nu. Val av index. Det har ju med prestanda ju. Om jag bara skapar tabeller med create table och sen kör frågor och så, det kommer att funka jättebra. Men när det blir mycket data så kommer det gå långsammare och långsammare. Och då kan man snabba upp det med index. Och vad är det för index ni ska skapa? Ja, säg att ni har en tabell här. Ni kan ju ha en enkel tabell med nummer och namn så här. Det kan ju vara maskarna som jag hade som tidigare exempel. Nummer ett, Olle. Och varje mask bor i ett äpple. Så får vi med den här referensattributet från en key till en annan tabell. Så vi har tabellen äpplen med nummer och färg. Vad ska vi nu ha för index? Ja, till att börja med, allt som jag har definierat som primärnycklar kommer automatiskt att få index SQL-servern. För att dels så söker man förmodligen ganska ofta på maskar med ett visst nummer, äpplen med ett visst nummer. Så att databashanteraren är snäll och vill skapa indexkonto så att det är snabbt att hitta mask nummer 47802. Sen är det också så att databashanteraren måste ju upprätthålla unika nycklar. Så om jag har sagt att masknummer ska vara unikt, ja, och så lägger jag in mask 47, ja, då måste ju databashanteraren, om den inte hade något index, så skulle den behöva leta igenom hela tabellen. Men med ett index, ja, då slår den bara upp sist i boken här och kollar 47, nej, det finns inte. Och då går det mycket fortare. Så att av de skälen så skapas automatiskt index på primärnycklar. Det som man har sagt är primary key när man skapar en tabell. Och ni kanske kommer ihåg att man kan skriva en unik också, så man kan ha flera unika nycklar i tabellen. Jag skriver auto-index. Hur är det sen då? Jo, om man ofta söker på namn. För att vad indexet gör är att det snabbar upp sökningar, att hitta rätt på en rad. Och har jag nu miljoner och åter miljoner maskar här. Och så ska jag hitta masken Anna. Ja. Har jag inget index så måste jag läsa igenom hela boken. Det vill säga, jag måste läsa hela filen som ligger någonstans på disken. Tills jag hittar den. Och sen fortsätta att läsa, för att jag har inte sagt att namn är lite. Så jag måste läsa igenom alla rader i tabellen. Och hitta alla som heter Anna. Men söker man då ofta på ett namn, ja, då är det bra att lägga på ett index. Om ofta används. Och det jag skriver är create index. Och sen måste jag kalla indexet någonting. Man kan skriva masknamn eller om man gillar att ha såna här prefix som talar om vad det är för någonting. Jo, nämligen ett index kan man skriva så här. On. Och vad är det jag söker på? Jo, det är ju
i tabellen maskar, kolumnen blad. Så här. Och det här kommer nu, när jag väl har sagt Create Index, att användas automatiskt av databashanteraren. Så fort databashanteraren körs i frågeoptimerare för att komma på bästa sättet att leta här, så kommer den användas av det här indexet. Och det är också så att indexet uppdateras automatiskt varje gång som man gör en ändring i tabellen. Och i och med att jag sa det att varje gång man gör en ändring i tabellen här så uppdateras indexet automatiskt. Då kan man ju inse att ja, om jag skapar ett index så kommer det gå fortare att söka på namn. Men det kommer att gå långsammare att ändra i den tabellen. Så att indexen är inte helt gratis, utan de har en kostnad. Ändringar går långsammare. En annan sak som man kan vilja skapa index på, det är kolumner som används i Join. I vårt fall så lär vi väl kunna använda den enda vettiga join som man kan göra här. Det är ju att man joinar ihop maskarna med det äpple som varje mask bor. Och vi har ju ett autoindex på kolumnen här. Men bor i här, som nu är en foreign key till äppletabellen. Den kan vi vilja skapa. Jag skriver främmande. Varför vill vi skapa index på den? Om jag letar rätt på Olle och sen ska jag ha Olles äpple som Olle bor i. Ja, då är det bara att följa den, och eftersom det här finns ett index så är det ju snabbt att hitta alla rader eller den enda raden som det står tre på. Jo, man kan vilja gå åt andra hållet. När man gör en join, då är det ju inte som i programmeringsspråk där man följer pekare. Utan man tar värdet som finns här, jämför med värdet som finns där och ser om de är lika. Och man kan ju gå åt andra hållet. Ta fram alla maskar som bor i det gredelina äpplet. Ja, då letar vi rätt på alla gredelina äpplen. Ja, det fanns bara ett, nummer 18. Och så ska vi ha fram alla nummer 18 här. Och då blir det ju som vanligt att har jag inget index så får jag leta igenom hela tabellen från början till slut. Men har jag ett index, ja. Då går det mycket fortare. Så främmande nycklar som refererar till en annan tabell om de används i join-villkor. Eller förresten, överhuvudtaget kolumner som används i join-villkor. Om man ofta gör den ganska korkade joinen, namn är lika med färg. Få fram kopplingen av alla maskar med det äpple som heter likadant. Så heter masken Violet och sen äpplet Violet och så ska man koka upp dem då. Ja, i så fall har vi nytta av att ha index på färg och på namn, bara för att de är join-villkor. Sen när jag sa om de används ofta, ja, indexen har ju inte gratis, de har en kostnad och de ska lagras i databasen, så en väldigt stor databas och tar ju en massa plats. Men det man måste göra är att titta på vilka sökningar jag gör. Om jag aldrig söker på namn, då behöver jag inget index där. Om jag ofta söker på namn, då behöver jag. Och om jag skriver en exempelfråga, select färg från maskar, komma, äpplen, where maskar.nummer är lika med. Och sen har vi då ett fält här som man kan lägga in vilken mask jag söker på. 701. Det vill säga, frågan heter, om man översätter till svenska, ta fram färgen på det äpple som mask nummer 701 får. Och sen glömde jag jobbvillkoret också, det måste jag vara det. And bor i är lika med äpplen. Om det är så att den där frågan körs väldigt ofta, vilka index bör jag då skapa i databasen? Jag vill snabba upp den här frågan. Den är ju
explicit får vi göra en borit. Den är explicit borit. Vi har ju redan index på masknummer eftersom det är primärvektor som har skapats automatiskt. Och på äppelnummer. De här som... De där. Bor i har vi inget index på, så att där börjar vi skapa. Nu är det förmodligen så att just den här frågan som kommer bor i kommer inte ha någon nytta av det indexet. Men det är ju detaljer som man måste förstå lite om hur databasen jobbar internt för att förstå. Så det är okej att tänka att ja, den används i jordnivåkodet. Hur är det med färg då? Ska vi ha index på den? Den är ju med i frågan. Nej, den används inte i sökningen. När vi väl har hittat en rad, ja, då är det enkelt att ta fram det där. Att det finns ett index som gör att man snabbt kan hitta färger då, baserat på namn, det har vi ingen nytta av i det fallet. Så att det är bara de kolumner som används antingen i vanliga webbvillkor eller i joinvillkor. Det här är ju egentligen ett joinvillkor. Det här gör ju också att det är svårt att när man skapar databasen sitta och veta att ja, nu har jag gjort de här två tabellerna, men då ska jag ha de här indexen. Man kan gissa lite om det här är främmande nyckel och så vidare. Men man måste titta på de sökningar som ska göras. Så att man måste veta hur SQL-frågorna som ska köra på databasen ser ut. Och man bör också veta hur ofta de körs och om vi har speciella tidskrav kanske. Förmodligen kan det vara så att när man har kört databasen ett tag och man ser hur den används, då kan det vara dags att börja justera vilka index. Okej. Sen är det också så att det kan hända att i alla fall inte. Säg att vi har en lönetabell med alla våra anställda och vi har blivit ett riktigt stort konglomerat med massa anställda, några miljoner anställda. Och så ser tabellen ut så här typ. Den ska se ut. Anställd och så har vi lön. Anställd nummer 1 har 100 kronor i lön, anställd nummer 7 har 20 000, anställd nummer 3 har 84 000 och så vidare. Och så hade vi då, låt oss säga, 17 miljoner anställda. Och så vill jag ha fram lönesumman så att jag vet hur mycket lön vi ska betala ut den här månaden. Select summa och lön från löner. Den där frågan. Kan vi skapa index för att få den att gå fortare? Nej, det kan vi inte. För att hur vi än gör för att köra frågan så måste vi gå igenom alla 17 miljoner löner och plussa ihop dem. Så att det är inte alltid det hjälper mig. Och om det inte hjälper med index, då kan man fundera på andra sätt att göra det. Till exempel förberäkna lönen så att man har lönen lagrad, eller lönesumman med den lagrad någonstans och så ändrar man den när det läggs till någon ny. Eller en annan grej som man kan göra, det är avnormalisering. Till exempel, om vi kör den här maskfrågan väldigt ofta. Vad är det för färg på det äpplet som masken med ett visst nummer bor i? Då skulle man kunna slå ihop de här tabellerna och få en sammanslagen tabell. Med masknummer, masknamn, bor i och sen kan vi ha färgen. Att mask 1, Olle, bor i äpple 3 och det är grönt.
Och nu är det ju inte normaliserat längre, utan mask 2, Anna som också bor i Äpple 3. Ja, vad är det för färg på det? Det är förstås grönt fortfarande. För det finns ett funktionellt beroende där ett bit. Och nu är det inte BCM, utan nu är det andra normalformen. Men det kommer att vara snabbare, för vi slipper söka i den andra tabellen också. Så att ett sätt att få en snabbare sökning är att slå ihop tabellen. För då är det bara en tabell man vill söka i, istället för två. Men som all sån här tillkrångling, så låt bli att göra det förrän ni faktiskt behöver. När ni märker att databasen går för långsamt och ni har skapat alla index som man bör skapa för att snabba upp. Om ni då märker att de går för långsamt, då kan man börja förstöra sin databas genom till exempel automatisera. Det är ungefär som i programmering. Man ska inte krångla till sina program med optimeringar som bara gör att det går fortare förrän man faktiskt vet att man måste göra. Okej. Då ska vi gå vidare med checkvillkoren. Vi har ju pratat integritetsvillkor, integrity constraints. Dels har vi haft nycklar och antingen man skriver primary key eller unik när man skapar sin tabell. Databas hanterar sig till uppehållare och så. Och även referensintegritet med foreign key. Det finns ytterligare saker. Till exempel så kan man använda ett checkvillkor. Om jag skapar en tabell. Vi kan ta våra maskar igen. Och så har jag bland annat maskarnas längd. Som kan vara ett heltal. Och vi kan lägga på, om vi vet att alla maskar måste ha en längd i databasen, kan vi lägga till mot 0. Men låt oss säga sen att längd är ju heltal. Kan man ha maskar med minus 3 längd? Nej, förmodligen inte. Så då kan man lägga på ett villkor här. Check längd större än 0. Och det kan ju vara så att maskar som är längre än 1000 meter, då är det förmodligen fel när vi skriver in dem i databasen. Så jag skriver en längd är mindre än eller lika med 1000. På det viset så har jag alltså lagt på ett checkvillkor. Ytterligare en sak som databashanteraren kommer att hjälpa oss. Om vi lägger in en mask med längden minus 3. Eller försöker ändra på en mask så att den får längden 7000. Ja, då kommer databashanteraren att hindra oss. Och det är bra att lägga på villkor. Så vi får ju hjälp av databashanteraren att se till att de data vi lägger in inte är fel eller konstiga. Om man har ett checkvillkor som jag har skrivit på ihop med en kolumn där, ja, då kan jag jobba med den kolumnen. Vill jag jobba med flera? Till exempel så här, ja, antingen så ska alla maskar som verkligen bor i ett äpple är minst 3 långa. Men maskar som inte bor i något äpple. Ja, de kan vara mycket kortare. De har liksom inte fått någon mat. Då kan man skriva ett checkvillkor här. Inte på en enskild kolumn, utan för hela tabellen. Och skriva att längden ska vara större än 3. År bor i is nu. Har jag fått det rätt? Alla maskar ska ha längd större än 3. Utom
om de inte bor i något äpple, då kan de vara kortare. Det blir väl att längst större än 3, eller så är bor i nord. Så att då använder jag då flera kolumner, året villkor. Ska man göra ännu mer komplicerade integritetsvillkor, till exempel att det får inte bo mer än 7 maskar i varje äpple, eller att äpplen som är gröna får det bara bo maskar som är mer än 10 meter långa, eller något sånt där. Då kan man ofta använda triggers. Och även när man kallar dynamiska integritetsvillkor på vilka ändringar man får göra i databasen. Till exempel att om jag ändrar i lönetabellen så får jag bara höja lönen. Då är det inte bara att titta på lönen som ligger där, utan då måste man jämföra gamla och nya. Det är också bra med att tänka sig. Okej? Det sista jag tänkte prata om då, designa databaser, det är hur många rader jag har skrivit. Hur många rader är det rimligt att ha en databas? Hur mycket data är det rimligt att ha en databas? Hur fort går det att söka? För det där är ju sånt som man behöver tänka på. Jag har 1000 anställda. Får jag plats i databasen? Jag har 6 miljarder människor som jag ska vara med. Får det plats i databasen? Jag är NSA och håller reda på alla banktransaktioner i hela världen. Jag har 1 triljon banktransaktioner. Får det plats i din databas? Ja, då måste man räkna det. Och olika databashanterare har ju till att börja med olika begränsningar. När det gäller rader i tabellen, SQL Server kan ha hur många rader som helst så länge det får plats på disken. Så vad ska vi ta som exempel? Vi tar personer. Jag har en tabell med personer. Varje person har ett nummer. Varje person har ett namn. Varje person har en adress. Och vi kan väl lägga till ett telefonnummer. Nummer är nyckeln. Och så småningom ska vi få plats med hela jordens befolkning, tänker jag. Ja. Då får vi börja räkna bytes här, för att om vi ska se om saker får plats på disken. Jag har, vad är en riktigt stor disk? 8 terabyte kan man få på de allra största diskarna man kör. Sen kan man ju då kombinera ihop flera stycken som man har riktigt mycket på munnen. Eller? Du skakar på huvudet? Nej. Ja. Jag tänkte man skulle säga något om diskstorleken. Om vi nu ska se om det här får plats, ja, låt oss säga 10 miljoner personer. Sveriges befolkning för ungefär, det är väl 9 egentligen, men vi räknar med 10 som är lättare. Hur mycket plats behöver jag för det? Ja, att det är 10 miljoner rader i tabellen, det är inget problem. Som jag sa, SQL Server kan ha många rader som helst, bara det får plats på disken. Men för att veta hur mycket plats, ja, då måste jag till att börja med, hur mycket plats tar en person? Och en byte är ju ungefär samma sak som ett tecken i en streck. Har man Unicode så kanske det blir 2 byte per tecken, men låt oss säga 1 byte. Och hur långt är ett namn? Det beror, låt oss säga vi har års, låt oss säga 40 tecken. Hur lång är en adress? Låt oss säga 40 tecken. Hur långt är ett telefonnummer? Låt oss säga 16 så får du bättre att räkna. Hur långt är ett nummer? Ja, låt oss säga att det är datatypen integer.
att den är 32 bitars tal. Ni vet att man lagrar ju binärt och 32 bitar är vanliga heltal. Och 32 bitar, hur många byte är det? 1 byte är 8 bitar, alltså det blir 4 bytes. Och en sån tur, det blir precis 100. Så att det går åt, säger vi då, 100 byte för att lagra en sån här enkel typisk RAR. Sen 100 byte gånger 10 miljoner. Och nu börjar det bli lättare att räkna med 10 potenser, det är ju antalet nollor. 100 gånger 10 upp till 7, det vill säga 10 upp till 9, är lika med 1 miljard. Och 1 miljard byte, vad heter det? Och vi har kilobyte, vi har megabyte, vi har gigabyte. Och 1 miljard, det är ju 1 gigabyte. Och nu är det här om allting är perfekt hoppackat. Förmodligen så går det åt lite mer plats. Vi har lite tomrum, vi har lite indexstruktur, vi har lite metadata. Så låt oss säga att vi lägger på 50% och så kan vi säga att 1,5 GB data får plats. Ja, får det plats på disken? Ja, det är ju inga problem. Sen så ändrar vi oss. Vi ska inte bara ha Sveriges befolkning, vi ska ha hela jordens befolkning. 6 miljarder. Varsågod. Går det in i datorn? Ja, nu måste vi räkna igen då. Vi har fortfarande 100 byte per rad gånger 6 gånger 10 på 9, för det är ett miljard av 9 nog. Och så ska vi då översätta det här till 10 på 11. Det vill säga 600 miljarder. Ja, det kanske inte är så konstigt. 6 miljarder är 600 gånger mer än 10 miljoner. Så då blir det 600 gigabyte. Och sen lägger vi på 50% och då blir det 900 gigabyte. Får det plats? Ja. Ja. För att typiskt, om man har i alla fall en stationär dator, så diskar det på 1 TB eller större. I min bärbara dator så kanske det bara är 0,5 TB, så där kanske det inte får plats. Men har man en hemdator med normala, riktiga hårddiskar, inte SSD, så går det förmodligen. Och har jag, köper jag en server så kan jag få plats med mycket mer. Det där var inga problem alltså. Men har vi ändå några problem med våra 6 miljarder personer? Kan vi få ett annat problem här som vi inte tänkte på? Det är min... De kan ha samma namn och liknande. Ja, många kan ha samma namn. Vi har inte sagt att namn ska vara lika. Däremot har vi sagt att nummer ska vara lika. Och har ni lärt er någonstans 32 bitar, hur många olika värden får man plats i där? Ja, ungefär 4 miljarder. Så här måste vi tänka inte bara på platsen, utan även på datatyperna. Här kommer det inte att funka att ha vanlig integer. För en vanlig integer går från ungefär minus 2 miljarder till ungefär lite drygt plus 2 miljarder. Det vill säga om jag börjar även använda negativa talen, så har jag alltså plats för ungefär 4 miljarder olika nummer. Och jag skulle ha in 6 miljarder människor. Så att här måste man tänka även på datatypen. Använda någon annan form av nyckel. Men om man gör det, ja, då funkar det. Hur är det sen med sökningar? Är det några problem när jag letar efter person nummer 2.156.728.903? Kommer det ta hela dagen att få fram den personen? Nej. För att jag lägger på ett index på nummer, eller SQL-server gör det åt mig. Och då får man svar, ja, man hinner förmodligen inte märka
att det tar, att det blir någon fördröjning, utan man får direkt fram person. Det tar liksom några få bråkdelar av en sekund. Sen blir det förstås så att gör jag mer avancerade sökningar, jag ska ta fram alla som har samma namn, eller vilket namn är vanligast förekommande i databasen. Då är det ju inte bara så att leta rätt på en person, utan då är det, jag ska jämföra var och en av de här 6 miljarder personerna med de 6 miljarder andra. Om jag gör på ett dumt sätt. Och då kan det börja ta med. Men bara att ha många miljarder rader i en tabell, det är alltså inte något problem. Okej, frågor?